Jag tänkte spela in en liten mini-haul där jag visar er vad jag har köpt de senaste veckorna. Och när Expert gick i konkurs så sålde de ut alla sina grejer typ skitbilligt. Och egentligen var jag ute efter en kamera och lite sånt där. Men jag var lite sent ute med det. Så att istället hittade jag andra grejer som jag verkligen är behovet av. Och det var 3 stycken minneskort. Ett på 16 och 2 på 8. Och de tillsammans kostar 723 kronor. Vilket är jävligt bra för det halva priset. Så att det skulle gått på 1 500 i vanliga fall om jag skulle köpa de 3. Och minneskort är alltid någonting jag är typ så här, behöver alltid typ så här 1000 stycken av. För jag tappar bort dem och de försvinner. Och sen hittar jag dem och så är jag skit och håller på att ladda över bilderna på datorn och spara. Så att fler minneskort var jättebra köp tycker jag. Sen så har jag även varit på Matatan Superstore. Och köpte ett torrschampo som är från Schwarzkopf, om man uttalar så, jag vet inte riktigt. Som är skitbra, det kostar mellan 45 uppåt. Förut var de skitdyra, men jag vet inte, de har gått ner i pris eller någonting. Som är skitbra, så om man känner sig så här typ ofräsch i håret så spray man i lite sånt här och så blir det fan så mycket bättre. Sen så köpte jag även typ silikondroppar. Kostar väl också mellan 40-50 kronor skulle jag tro. Från Tresemme. Jag vet inte hur man uttalar det. Men de är faktiskt väldigt bra. Jag har använt dem ett tag nu. Jag stoppar tillbaka den förpackningen för att ni skulle få se hur de ser ut egentligen. Men de är också jättebra och jag rekommenderar dem om man inte vill köra balsammetoden som Kinza kör på. Men den gör inte jag. Så att de är i alla fall jättebra. Håret blir, vad heter det? Lent och inte lika frissigt och nu är det ofokus så jag ska bara ställa om det. Sen så var jag även på Gina TK med mamma för hon skulle leta efter nya jeans. Och jag var inte ute efter någonting egentligen. Men då hittade jag på deras rea. Älskar rea. Så jävla kul att hitta billiga saker. Och då hittade jag 2 kuvertväskor. Jag har dem här i 200 färger. Neongul och neonorange. Som jag också köpte på rea för 40 kronor. Så de hittade också de här för 40 kronor. En enkel svart. Alltså jag använder inte de här när man är ute och festar på det sättet. Gud vad ljus och blek jag ser ut. Skitsamma. Men jag lägger dem i väskan. Så att, alltså jag har en så jävla stor väska. Ser ut så här. Typ min favoritväska just nu. Den är inte speciell någonstans. Men för att hålla koll på grejerna så är det skitbra att lägga det i såna här små grejer. Och jag har inte med mig alla 4, jag väljer en typ och lägger ner. Skitbra att packa i om man ska åka fram och tillbaka också. Med smink och produkter och gud vet allt. Den här är inte blå som det ser ut, den är egentligen lila. Min kamera vill inte visa rätt färg, men typ så här lila som ni ser den här uppe. Ja, det var det. Och sen är jag så jävla svår när det gäller jeans. För jag hittar, alltså de enda jag kan ha på Gina TK kostar 500 kronor. Och de här jeansen som jag köpte nu har jag provat förut och tyckte att nej, de sitter skitdåligt på mig. Men jag hade fel. Nu när jag fick prova dem med lugn och ro igen så upptäckte jag fan, de var nice. De var nice. Så jag köpte ett par vanliga svarta jeans. De är typ skitlånga på mig. Alltså så jävla jobbigt att hitta jeans. Jeans. Men 200 kronor kände jag att det är väl lika bra att satsa på det. Så får jag se upp dem och sy in dem lite ner vid benen. För de är typ så här i värsta tältet. 70-80-tal, jag vet inte. Skitsamma, det var det jag köpte. Tror inte att det var någon mer. Nej. Så att det var allt från mig den här gången. Jo. Fan vad ful, så här kan vi inte avsluta video. Hur ska jag avsluta då? Hejdå. Nej, inte så heller. Fan. Fan, hur ska jag avsluta det då? Jag får bara säga så här. Hejdå.